Presentera våra ryska vänner Sergej Raczynski, Denis Vasiljev Lifters, Judges, Oksana. 3, 2, 1. Igen så är regeln utblåsningar, utblåsningar, utblåsningar. Deras kroppar är som stålfjädrar som skjuter upp kulan. Så länge det är helt jämnt. Helt synkron. Första minuten till ända. Första applåden. 15 minuter. Ska bli spännande att se om de kommer att köra taktik och spurta sista minuten. Det är inte osannolikt att de ökar tempot lite. Målet ska vara att klara över 60 repetitioner. Så får de här 4 minuterna att lyfta. 2,5 ton. 2,30. 22 repetitioner. Att klara 60 reps. Bara om man är uppe i 30 repetitioner när det är på fulla 2 minuter. Håller tempo. 30 reps. 2 minuter. Handbyte. Sergej fortsätter på höger ett tag till. Byter där. En och en halv minut kvar strax. Får vi lite energi från publiken? Mera! Showa lite på dem också! En minut kvar strax! Och det är 45 repetitioner, en minut kvar! Hjälp dem fram och försöka nå 60 reps på de 4 minuterna. Jag blir tungt nu. 30 sekunder kvar.